Jag möter en publik hela tiden och när jag gör utställningar. Och ibland kan jag uppleva att det är otillfredsställande när jag får samma fråga om igen. Vad föreställer detta? Och hur ska jag få fram det? Nej, det föreställer ingenting särskilt. Det handlar om min världsbild, mitt förhållande till livet och sådär. Det är inte, du ska inte leta efter en rebus, du ska bara ta del av det. Britt Tegnell gick ut konsthögskolan på Valand för 25 år sedan. Sedan dess har hon hållit på med sina skulpturer, åkt runt på utställningar och hållit föredrag. Hennes skulpturer är associerade till naturen och de senare arbetena uttrycker en stor lekfullhet i formerna. Den har kommit till ungefär så där som många andra grejer kommer till. Helt enkelt att jag satt och körde bil och så plötsligt så fanns den i huvudet. Jag kan inte. Och så stannade jag och så gjorde jag en teckning för att få ner det där. Ibland dyker det upp bilder som jag skrattar åt högt. Och den var en sån. Jag kan inte säga vad den föreställer eller vad den handlar om eller någonting sånt där mer än att den heter attribut. Det är ganska många organiska former och cirklar och bara bröst, om jag tolkar det rätt. Kan du berätta lite om skulpturerna och teckningarna? Ja, att hon, som jag kallar henne då på teckningarna, att hon är naken, det har inte jag faktiskt reflekterat över förrän ganska sent. Men det, på något vis så är väl människan det. Det här är en, alla teckningarna heter hon som gör på det ena eller det andra sättet. Det här är hon som har krona och rot. Och titeln helt enkelt förklarar vad det är man ser. Det är inte svårare än så. Men när jag tecknar så är det, då är jag angelägen om att nollställa huvudet och sätta mig med pappret och pennan och leta mig fram. Och hitta någon slags äventyrskänsla av att oj, vad ska hon göra idag? Och hur ska, ja, vad förhåller hon sig till idag? Hur går det till när du bestämmer dig för att göra någon av de här skulpturerna? Ja, den som det visste. Jag vill ju inte ha något svar på den frågan. För att då kanske lusten skulle rinna ut någonstans. Jag vill ständigt vara i den här tillvaron av nyfiket, undrande och oskuldsfull närvaro på något vis, va?